var det måndag 25 december när ni ser och eventuellt hör detta. Vi ska dock vara tydliga med att det spelas in precis innan julafton. Men som ni vet så tuggar vi vidare här med våra lagspecialer under mellandagarna också. Vi har nu kommit till seriens mittpunkt, höll jag på att säga. Det vill jag väl inte riktigt ge dig och ditt lag, Oskar Bernevall. Men seriens mitt i alla fall, 8:e placerade Sirius ska vi prata om idag. Ja, verkligen. Underbart att vara i mittens rike. Mid-table mediocrity, eller vad säger man? Ja. Det känns, just det här året känns det väldigt bra faktiskt. Ja, ja. Men jag sa ju det innan vi gick in här, att i slutet av förra veckan så pratade vi om Mjällby och Norrköping. Det var lite svårare och lite tråkigare, tyckte jag, än vad jag på förhand känner inför dels Sirius, men också det som kommer skall senare i veckan. Men vi pratade också lite om, ska vi liksom sitta här och låtsas simulera julafton, att det är den 25 på riktigt, och liksom prata om hur var jul och ho, ho, ho. Exakt, vad fick ni för julklapp och sådär, men vi skiter nog i det. Jonte, du är med oss också. Yes. Hur är läget med dig? Nej, men det är bra. Mm. Skönt med lite julledighet och sådär. Mm, det förstår jag. Sen är det ju alltid ångest, ja. Som man har när man håller på Kalmar FF. Kalmar är ju i morgon. Mm. Som vi ska, nej, vad blir det? Torsdag blir det Kalmar. Ja. Ni kommer ju faktiskt före Bayern imorgon. Men det kom ju ett rykte igår, var det väl, om Häckens tränarjakt, där ju faktiskt Henrik Jensen har nämnts som ett alternativ. Men nu bollades det upp att det är halvnära med Odds tränare istället. En liten lättnadens... Ja, jag var egentligen aldrig riktigt orolig. Nej. Faktiskt. Jag tror, av det jag har hört, så jag tror att det är nog någon som har placerat det riktigt där. Jag är inte övertygad om att ens var nära där. Men det får vi aldrig veta. Men det är mina spekulationer i alla fall. Fan, jobbigt för Jonte att gå in liksom i en julledighet med den stressen. Då har ju varit kaxig att om man lämnar, då blir det för utlandet. Jag har väl fan inte varit kaxig. Fan, jag har ju sagt att han har gjort det bra i Djurgården liksom. Då har du varit där direkt med den här gaffeln och petat bort mig liksom. Ska inte ner och pilla på våran tränare. Jag förväntar mig alltid det värsta. Jag trodde vi hade etablerat det i det här laget. Jag gick ju bra för Djurgården. Freddy tänker alltid att det blir guld och gröna skogar och så vidare. Hur mår du, Freddy? Ja, men jag mår faktiskt jättebra. Ska bli jävligt roligt att prata om Sirius. Det är väl höstens gigant liksom. Avslutar ju liksom serien. Kollar vi formtabellen liksom, 10 sista matcherna, så är det ju Sirius som är etta liksom, med 22 poäng, och jävligt imponerad liksom, över deras sommarfönster. Och även mycket roligt som hände kring Sirius. Man var lite orolig där på vårkanten, för Sirius är ett lag man gärna vill ha uppe i Allsvenskan. Jag tycker ni håller på att bygga någonting jävligt fint där uppe också, men så här, med er nya arena, supportermässigt, och även liksom en jävligt fröjdig och rolig fotboll. Så det är ett lag man vill ha där uppe. Ja, exakt, ni vill ju ha era fina somriga bortaresor till oss. Framförallt förstår jag med här. Det bakom det fina ordet finns det inget substans. Det är bara bra, nära bortaresa, bra bortasektion, du vet. Och bra, du. Till bortaresan gjorde väl ni i år, va? Vadå? Åkte inte ni båt till... Ja, vi har kört... Ja. Allmän sportklubb har styrt upp båt. Jag tror kanske... Inte första åren ni var uppe, men senaste tre åren. Vi har också åkt faktiskt till Stockholm någon gång. Det är svinkul. Jag har ju... Kör man ångbåt då? Eller vad? Ja, det är en sån riktigt gammal ångbåt. Jag har inte åkt den än, tyvärr, men haft vänner och sådär. Liksom, jag har tänkt varje gång, nästa år ska jag åka. Det ser så jävla mysigt ut när de glider in i Fyrisån och sådär. Men den... Alltså, den tar helt ofattbart lång tid. Alltså, vi snackar 5-6 timmar. Mm. Vi åkte till BP borta samma väg då, fast andra hållet. Och det var så 30 grader varmt, för att stå på däck och dricka bärs. Alltså, det var helt, den så ont i huvudet på eftermiddagen. Ja. Och ramla ihop. Ja, men det här är någonting jag måste börja gräva i. Det här vill jag göra nästa sommar. Alltså, det är supermysigt. Faktiskt. Ligga på en solstol och puttra runt i 5 timmar. Man kan ta på båten. Och så parkerar man utanför flustret. Går man väl rakt in där? Typ det. Ja, det är typ ungefär. Det är mitt i stan. Du var rätt på det, Bernevall. Det är klart att det är jävla bara mysig borta överallt. Det blir inte mer Stockholm än så. Alltså. Nej, här kommer vi med båt till Hejbönder. Och så ångbåt. Och så kolonialherrar. Och så att man gör det mot... Alltså, på ett sätt hade det kanske ändå varit rimligare att göra det mot Kalmar, som ändå... Det
går att argumentera för att så här, ni är ändå väldigt bonniga. Som en stockholmare. Ja, men ändå mot Uppsala, liksom, Sveriges fyra och så vidare. Ja, men alltså, betalar man inte tullavgifter, liksom, så, då är det ju bonde med, ja, i Stockholms bemärkelse. Liksom, absolut. Så är det. Vi ska ge oss in i Sirius och följa den mallen som vi ju har. Betygsskalan har ju varit upp för diskussion. Den finns på vår Instagram. Där varje, liksom, varje nummer så står det liksom förutsättningarna som ju Kristoffer Svanemar har mycket, mycket märkligt plitat ner. Så att om man undrar och vill ha vad betyder egentligen en 4 och en 8 och sådär, så finns det där att se för allmän beskådan. Innan det, Freddy, så vet jag ju att du vill passa på att flika in lite grann här. Vi har ju vårt kära samarbete med vännerna på ATG. Exakt, och jul och nyår betyder att det är dags för Winterburst som går av stapeln hos våra vänner på ATG. Och vad är då Winterburst? Det är 8 V75 under 9 dagar, avslutas med en drömjackpot 31 december. Och inför Winterburst har vi på Tuttosvenskan satt ihop ett tillsammanslag som ni hittar på tillsammans.atg.se. Där vi har plockat fram 300 andelar per V75-omgång. Och imorgon så ska jag till Solvalla, bland annat 26 december. Och det är också ett av loppen som vi har, eller en av omgångarna som vi har andelar till. Ja. Exakt. Mm. Och de börjar gå åt, så gå in på tillsammans.atg.se och kika finns efter laget som heter Winterburst. Också på avsnittet. Mm. Exakt, och Winterburst med Tuttosvenskan. Och kom ihåg, ni måste vara över 18 år för att spela. Och stödlinjen.se finns för er som upplever minsta problematik kring spelande. Så tack för det, ATG. Med det sagt då, så kastar vi oss in i betygsskalan som sagt är väldigt kritiserad och sådär. Men du ska få försöka placera in Sirius här. Var det svårt? Eller var... Alltså det är ju alltid, det är väl lite svårt om man vill, när man kommer åtta så här i tabellen. Det är ju bästa Sirius har gjort någonsin, det kan man sätta i kontext då först. Att sen vi gick upp till Allsvenskan 2017 och vi har ju bara 3 säsonger innan dess i Allsvenskan. Men i modern tid i alla fall den bästa placeringen. Och kanske inte flest... Nej, flest poäng, ja, inte bästa placeringar. Så är det, vi kom 7-17. Ja, jag tänkte precis säga det. Flest poäng i alla fall. Mm. Så att på det viset måste man ju se det som en framgångssäsong. Samtidigt så liksom är det ju 8,8 är ju inte någon enorm bedrift heller. Så att, alltså, man kan ju kolla på andra lag som är i samma storlek som Sirius som har kommit högre upp i tabellen på senare säsonger också. Så man ska ju liksom inte gå helt bananas av den anledningen. Samtidigt så var vi också väldigt dåliga under den delen perioden och säsongen var väldigt bra på slutet. Så det är så här, lite svårt. Jag ligger liksom de här roliga betygsskalorna eller betygsnivåerna där är jag inte riktigt, så att säga. Vi är inte på klubb gått i konkurs. Vi är inte nära konkurs heller. Vi är inte, ja, vi är uppe på bra, mycket bra där. Och då är frågan, är det en 7 eller en 8? Vill man vara positiv och glad så kan man säga en 8. Vill man ställa höga krav, som man ju hellre gör, så ger man en 7a. Så en 7a kanske. Ja, en bra säsong. Bra säsong. Ja. Jag förstår ändå svårigheten utifrån att det var, alltså, lite grann så som Jocke Hanes resonerade med Blåvitt säsong. Det var när vi la upp den här bilden så var det någon som reagerade, hur fan kan man ge Blåvitt bara underkänt när man var så nära att få kvala. Men han resonerade ju just kring det, att det var ju såklart en vår och en sommar som var, ja, nästan en klubb har gått i konkursläge. Mm. Men ändå en höst som är liksom bra, och då får man på något sätt mötas lite grann på mitten. Liksom. Det är lite samma läge från er säsong, med tanke på att det var en väldigt tuff start men en fantastisk höst. Tänker, från och med sommaren, när man pratar om som Fredde gjorde där med liksom, fönstret. Det är liksom Jonathan Edelström som är nya, vet du, sportchefen då, eller vad han kallas för. Han är ju sportchef som helst och tar alla de besluten. Gick in och liksom gjorde många suveräna värvningar från De Camps till Kastegren, Bessam Abou Ali. Det är som alla som var bra på slutet var ju nästan... kom på sommaren. Tobias Karlsson också superbra på, i backlinjen. Och från och med det, liksom hur det tog fart, det är ju såklart en 10. Alltså det går inte att göra bättre, det vi gör där på slutet. Liksom. Men i liksom, totala helheten, med tanke på att det känns som att vi är på väg ur i augusti och vi vinner inte förrän i maj, så kan man inte heller tycka att... Liksom, ja, går det så lång tid? Alltså tar ni er första vinst i maj? I maj tar vi första. I slutet av maj. Ja. BP borta. BP borta. Ja, det är otroligt. Ja. Alltså, det är... Ingen båt dit en gång i tiden. Men, så det var just det där vindlösa. Våren var ju det värsta man upplevt med Sirius i Allsvenskan, i alla fall rent känslomässigt. Att vi var verkligen... Man fick ju testa på hur det var ett bottenlag, och sen fick vi ju lajva topplag på slutet. Mm. I känslan liksom. Var då du satt i superettamössan här? Ja, men det var... Ja. Undra efter vilken torsk det var jag körde superettamössan på, men jag började ju liksom bearbeta. Och där du glidde in med den
redan nu i år inför att ni ska liksom få en kanonsäsong nästa år. Men jinxa, från start. Börja direkt då, anti-jinxa grejerna. Men hur, liksom, hur illa kändes det då? Liksom, vart, det var ju liksom med lite glimt i ögat, men ändå, du var ju ändå liksom, det var riktigt illa ett tag. Ja. Hur, liksom, hur illa var det? Hur orolig var du i juli, augusti? Alltså den riktiga krisen kändes som att, när var det i tid då? Det är kanske någon som har tabellen eller spelschemat framför sig kan kolla, men det var, vi torskade ju Halmstad borta där när vi skulle bara få ett lätt spelschema. Torska 2-1 tror jag. Nu precis innan BP. 2 september. Ja, 2 september. Och det, på hösten, exakt. Och det är då man känner att nu är det liksom fara och färde på riktigt, bottenlagkänslan. Vi kommer liksom få slåss när Börklor får klara oss kvar. Då kände jag att det var kris. Alltså på våren, det är klart att man hade ångest och tyckte att det var för jävligt att aldrig få se en vinst. Men man kunde ju alltid ha det här liksom, lite långsiktigt tänk, ny tränare, för att det skulle komma ett fönster. Men just när vi inte fick effekt där i den jätteviktiga bortamatchen, så kände man att nu går det helt åt helvete. Och sen så vände vi lite på det, och sen kan man också prata om Degerfors hemma, som ju är en klassisk match numera, där vi vänder med 3 mål på övertid. När klockan står 90, då räknar man ju bottenstrid igen. Mm. Alltså så sent in på säsongen och tänker att nu ska vi klara oss kvar här, och så torskar vi den här matchen. Det är liksom total katastrof. Det är ett par sådana ändå liksom tillfällen under tidig höst sådär, som är, eller tidig höst, men jag minns att jag satt hemma i soffan och kollade, för jag tror att det var enda måndagsmatchen den omgången, Värnamo Sirius, där liksom jag som AIK då verkligen också var i liksom, man satt och följde allt som ni gjorde, och Degerfors och Blåvitt och sådär, och man satt och gnuggade Värnamo som bara den, och de liksom ganska kraftigt spelövertag, och sen så kommer en jättebjudning av, om det är Rashid i mål eller vem. Nej, det är någon back där som halkar. Det är någon back som halkar, just det, och Tashrik gör mål i typ 92 från ingenstans, och ni kniper en 3. Så ni hade ändå ett par sådana liksom, verkligen urkukningsmoment under säsongen. Ja, men verkligen, och det minns jag, den matchen var ju verkligen också ett avgörande läge. Där, jag åkte ner, för att jag har ju 2 barn som är små numera, så jag har inte så jävla mycket tid att åka på alla borta matcher. Men jag kände att jag måste på en, om vi åker ur i år, kände jag då inför den matchen framförallt, så måste jag ha varit på plats på en riktig match också. Och liksom fått känna hur det fan känns liksom. Och då blev det ju tvärtom upplevelsen såklart. Det var ju en fantastisk upplevelse med det sena målet. Men det är ju också att det stod ju verkligen och vägde på det viset väldigt ofta. Och det kändes som att allt det där motflytet som var på början, där vi, kollar man på siffrorna och så vidare, så var vi inte så jävla dåligt fotbollslag, utan vi bara hittade sätt att förlora. Det blev ju totalt tvärtom då på slutet, där det liksom alltid studsar lite rätt. Det är samma med BP hemma, där vi säkrar kontraktet i stort sett. Där det också är lite så här far och färde om vi torskar den matchen hemma. Och de gör 1-0 tidigt, och sen tar de, Sögaard tar ett andra gult där, och vi får straff för det 1-1, och vi spelar med en man mer hela matchen. Du vet att vi hade ju lite, det var ett jävla flow. Och sen efter det, när kontraktet var klart, då såg vi ut som ett topplag spelmässigt. Mm. Alltså vi mötte, ja, kanske inte Bayern borta, med Djurgården borta framförallt, och Göteborg borta var ju så här riktigt bra tycker jag, på att spela fotboll plötsligt. Så att, ja. Men det är ju lite som du är inne på också, för jag kommer ihåg, vi möttes ju andra omgången i Uppsala när det var Sirius-Djurgården, och vi kom ju därifrån och är rätt nöjda med det krysset. Vidal Zetterström tar ett rött i någonstans 67 minut 70. Just 51. Ja, exakt. Och men vi är ju även tillbaka tryckta i första halvlek. Mm. Så man är ju lite chockad över er svaga vår, precis som du är inne på, Oskar. Ja. Ni har ändå underliggande siffror som kanske pekar på lite annat, och det måste väl ändå ha varit någonstans, för när vi hade Christer Mattiasson med oss någonstans sommar, sensommar, då pratade han ju också med det om det, att så här, just tålamodet, att vi vet att vi ändå gjort en bra vår, siffrorna har inte riktigt varit på vår sida. Sen har ju vi med honom när liksom skiftet har skett, när liksom Sirius har börjat vinna, så kan jag också prata ifrån ett perspektiv där så här, men fan, vi trodde på vår spelidé och nu lönar det sig. Precis. Men jag tycker verkligen, summerar man säsongen, så det speglar ju inte riktigt våren mot vad man faktiskt såg på plan. Nej. Och så lyckades man ju på något sätt, det var väl tack vare att man var ändå så pass stabila spelmässigt, fast man låg långt ner i tabellen, att när man väl bytte ut lite spelare, alltså Mathisen försvann ju, Jimmy Rock försvann ju, vilket ju kändes som de två spelarna man pratade mest om. Och man visste liksom att de skulle försvinna i stort sett rätt tidigt. Och så ömsade man lite skinn, då att man plockade helt rätt spelare där, det var ju också avgörande. Och det är ju väldigt, liksom det som gjorde att vi kunde elevera en nivå till, tror jag. Det jag också tycker är imponerande med den våren ni gör är ju att ni har ni har väl yngsta snittåldern i hela allsvenskan, och har den våren, har spelat bra. Alltså det är ju inte jätteovanligt att ett ungt lag faller ihop sen. Nej. Snarare än att resa sig och gör den hösten som ni gör. Alltså det är ju karaktärsdanande på något sätt i truppen, och att man faktiskt löser den
vändningen och börja plocka poäng. För det hade ju inte varit helt osannolikt att det bara fortsatt att gå ännu mer åt helvete. Och det var ju som att de få äldre vi fick in som var ledare i gestalterna tog ju verkligen den rollen och lyckades få med sig laget. Kastegren, De Kamp såklart, och även Mitom Nilsson började ju stå där när Tonander gick sönder och han plötsligt var frisk då. Och har ju också betytt mycket, tror jag, för att liksom ge en stabilitet och liksom också få in Wessam Abouali som ju liksom, jag vet man pratade om Astrid Selmani när han kom till Göteborg, han gjorde inte så mycket till slut, men det var ändå så att hans första match var liksom äldre lågor och han bara kom in, bara att han är typ på bänken betyder så mycket, för han har så mycket glöd i ögonen. Och det Wessam Abouali var ju det på riktigt i sin, alltså bara spring och pressa på allt målet mot Värnamo, ju han som bara pressar ner. Du vet, han bara skulle aldrig sluta springa i hela sitt liv, typ. Kitten har väl sagt att han är irriterad på att han springer för mycket, för då gör ingen annan jobbet istället. Nej, men, och det betyder ju också just det här med energin och liksom mentaliteten i laget. Det ser den här galningen bara galna danska kommer in och bara löper vad han på med liksom, för någonting. Det betyder också mycket. Ja, men verkligen. Och vi har nämnt några namn och det tar oss vidare till nästa kategori då, som är årets MVP. Där jag ändå gissar att det har bollats lite olika alternativ för dig, eller? Ja, verkligen. Det finns ju både på liksom, man kan ju gå många vägar. Man kan gå liksom bästa nyförvärv kan man ju börja tänka, och då är det ju Wessam Abouali alla gånger, liksom den effekten han hade. Kollar man över hela säsongen, Daniel Stensson har ju varit superviktig inom mitt fält där och verkligen styrt och ställt, framförallt när fick det kamps bredvid sig. Han liksom blev mer spelfördelare än vad han var innan, vilket jag tror gav honom jättemycket liksom, och Tash Reek kanske gjorde mest poäng på något sätt. Men jag tycker då, om man tänker på most valuable, bara vad betydde liksom att, vad betydde han för att vi, det gick som det gick i slutändan, så tycker jag att det är Wessam Abouali. Alltså det är också en blixtförälskelse på något sätt i honom sådär. Det är väl som ett, jag pratade om det någon gång, att i Sirius har man ofta liksom älskat de här trotjänarna vi hade länge, förr i tiden, om ni kommer ihåg dem, Niklas Busch, Kim Skoglund, Christer Gustafsson, långa lyckliga äktenskap på något sätt. Nu liksom, den tiden är över, nu är vi i Allsvenskan, man ska sälja, det ska gå snabbt. Nu är det så här, hade vi riktigt jävla bra G på Tinder här i somras, du vet, Wessam Abouali är den man vill träffa ofta. Så otroligt mysig att göra med, och liksom, den blixtförälskelsen gillar jag att vara i, så att säga. Och kanske är jag också redo att sälja till högstbjudande, bara för att man känner att det är en blixt där kanske, och det har varit underbart sådär. Så att han blir ändå, han var nog viktigast ändå. Kanske inte i det långa loppet, långsiktigt framåt, men här, där och då i somras när han behövde, så var ju han den som möjliggjorde det, tror jag. Ja, han blir ju väldigt, väldigt tydlig för Sirius framgång. Men om vi liksom pratar inför säsongen då, om du hade fått gissa en MVP under säsongen. Ja, typ, inför liksom, hade det varit Tash Reek då? Kanske var Tash, han var ju petad lite i våras också, vet, sådär. Men jag hade väl varit helt fel ute, tror att jag har alltid trott mycket på Bjarnason, islänningen som ju var petad på slutet i stort sett. Han spelade från start med Göteborg borta för vi hade en avstängning, men har ju spelat väldigt lite. Och han var en av de som såg väldigt bra ut på våren offensivt, så då hade jag nog pekat mot honom faktiskt. Så, och kanske någon i backlinjen om man pratar om Vadike, om han skulle vara frisk, och han var jättebra när han spelade en period. Jag tycker han fortfarande har en superhög högstnivå, men har ju skadeproblematik jättemycket. Så att jag hade varit helt fel ute, och det är också så att många av de som dök upp förutom Tash fanns ju inte i laget. Jag vill minnas att vi ändå pratade ganska mycket om Daniel Stensson inför, eller? Jo, men det tror jag, för han hade ju varit bra året innan. Ja, eller fan, han kom väl sommaren, va? Han var lite ojämn, men han var ju ändå så här tydligt viktig liksom. Ja, ja, men exakt. Och var väl alltså, i den typen av spelare och karaktär på något sätt, som central mittfältare och liksom slitvarg men också spelskicklig och sådär liksom. Och han är ju den som kan vara en Sirius-spelare på riktigt, alltså, vet, om man vill ha någon att gilla längre. Du vet, så här, förstår ni, sen så kan man hålla i handen och tänka att vi kan ju vara tillsammans några år i alla fall liksom. Och faktiskt, han kan bli liksom en ledare och har ju kaptensbinden också. Så att, man gillar honom starkt i den här ledningen. Men det, det är ju otroligt också, alltså Joakim Persson hamnade alltså på 15 poäng i år. Det var ju liksom ingen som liksom riktigt pratade om honom inför säsongen. Vi pratade lite innan sändningen, att när vi gjorde inför avsnittet på Sirius, så var det lite, man nämnde Joakim Persson lite i förbifarten, just det, fan, det är en kille som har varit utlånad till Brage i 2 år, nu kommer han tillbaka till Sirius, kan göra lite avtryck, landar liksom på 10 baljer och 5 assist till slut. Ja, och är liksom en oklar, har ju en oklar spetskompetens när man tittar på honom, vilket gör att man inte riktigt vet var man ska placera honom, så där tror jag också inför, och framförallt under säsongen med. Han är liksom supersnabb, men ser inte så snabb ut. Nej, han säger att han är lång liksom. Ja, han är rätt teknisk, men ser inte så teknisk ut. Nej. Alltså du vet, han är väl krånglig spelare att placera. Jaha, liksom, lite. Vad är han egentligen bra på? Men han gjorde 2 hattrick också.
av de där målen, så det är lite kul. Lite dopat. På Tele 2 där. Ja, på Tele 2 och mot Varberg hemma när vi vann med 7-0 där. Just det. men tror du att de kan bibehålla den nivån, eller känns det som att hösten kanske var en one hit wonder? Ja, det är det som är den stora frågan. Vi pratade om det där utanför innan vi började spela in, att utifrån den tanket, så här, vilka är viktiga att behålla? För nu finns det ju liksom olika skolor lite grann hur man ser på det som supporter. Vissa vill ju direkt så här, vi måste behålla allt nu, för vi var ju allsvenskans bästa lag. Ja. Vi skulle kunna vara topplag om vi bara behåller. Liksom. Men så funkar det ju sällan också för den delen. Liksom. Det var något som hände här i höstas, det kanske inte händer igen. Och då vill man ju titta vilka av de här tre ifrån trion är viktigast att ha kvar för att liksom, det långsiktigt ska bli bra. Och då tror jag att alltså, om man pratar om allsvensk nivå, så här, de kommer alltid kunna prestera bra på den här nivån och liksom hålla den. Då tror jag att Tash har ju visat, han kommer kunna vara ojämn fortfarande, men han känns som en jävligt bra allsvensk spelare. Han tror jag är viktig att behålla. Skjuter man pratar om honom som ojämn när han ändå gör 9 ja. Baljor och 10 assist. Ja, det är 19 poäng. Det är ju upp till bevis när jag står då att göra 30. Ja, exakt. För att vara jämn, nej, det är elakt på ett sätt. Men han var ju inte så bra i våras, men jättebra på hösten. Och Wessam känns ju som att han kommer inte behålla den till sommaren ändå. Men behålla honom till sommaren tror jag kan betyda väldigt mycket för nästa säsong och energin. Det känns som att Jocke Persson är kanske den som, eftersom han är yngst, han skulle ju kunna bli mycket bättre egentligen. Men frågan är om det liksom är läge att sälja honom nu liksom, och ha en jävla bra vidareförsäljningsklausul på honom, för han är ju liksom en ung talang som kan göra grejer. Och har ju haft liksom, eller det har väl funnits lite flyttrykten kring alla tre såklart. Det är naturligt när man har den åldern och har gjort det man har gjort i ett mittenlag ändå liksom. Men om vi tar Joakim Persson till exempel, Djurgården har ju pratat om där, och Bosse stängde väl ingen dörr där och hymlade väl inte om att det är en jävligt intressant spelare såklart. Tror du att det kommer ske någon försäljning nu, inte på någon av dem, tror jag? Jag tror man kommer sälja någon. Jag tycker man borde sälja någon också. Det är ju smart. Alltså när de har långa kontrakt, alla tre. Liksom, det är ju läge att casha in på någon av dem så att vi faktiskt kan bygga lite nytt inför nästa år också. Det kommer ju behövas. Och också så man inte tappar alla samtidigt. Nej, alltså, två stycken skulle de göra, eller alla tre har jättefina vårsäsong. Så då ryker de ju i sommar. Ja, och då blir det ju jättestor omsättning framåt hösten. Och jag drömmer ju om att vi tappar bara en, men tappar vi två tycker jag också att det är så här, jag känner mig rätt pragmatisk inför det här fönstret på något sätt, för att det liksom, om det finns pengar så kan det betyda jävligt mycket för klubben framöver i det här läget, och lyckas vi sälja utomlands då, som vi numera så kaxigt och fast att vi bara ska göra, det får man väl se i slutändan så att säga. Men just Jocke Persson till Bosse. Just Jocke Persson känns ju, han är den som känns som en riskabel inom allsvenskan försäljning tycker jag lite grann. De andra två ser jag framför mig att kanske vill mer lämna Sverige bakom sig. Jocke har väl liksom öppnat lite för, han är inte riktigt Uppsala kille, han är ju akademikille, men är ju från Rimbo typ eller vad det är. Han är lika mycket Stockholm som han är Uppsala egentligen. Vi får väl se vad som händer med Jocke, men det är klart. Ska spela landslagsfotboll här nu i januari? Ja, eller hur? Hans gamla, vet du, Daniel Bäckström som inte spelar honom så mycket. Nej. Tog ut honom efter mycket om och men. Exakt. Såg för övrigt att Kevin Ackerman från BP blev inkallad som reserv till Niklas Hult. Jag har mycket att säga om det, men jag låter bli. Just Ackerman, jaha. Ja. Mäktigt. Det är så sjukt. Det är jävla trupp den där. De ska alltså spara 30 miljoner på förbundet. Kan de ju lika gärna steka när januari-turnén. Spara 10 miljoner på det. Alltså, eller så här, i alla fall, stek Kevin Ackermans flygbiljett. Alltså det är ändå 7 lax att spara in den, tänker jag. Alltså. Ja, men jag tänker man kan steka hela turnén. Ja, kanske. Det är lika kanske. Bra. Alltså ge den någonting. Ja, exakt. Det bara kostar. Ja. Ja. Det blir extra kul i år när det inte ens är en förbundskapten med. Exakt. Nej, exakt. I år kanske. Skicka grabbarna bara, de får åka iväg. Fan vad Årets genombrott då? Det är väl är det Wessam där också? Eller man får väl ta en lite slamkrypare då, bara för att prata om andra spelare också. Liksom, vi kan ju säga Jocke Persson såklart, Wessam Abali, men Melker Hajer har varit superviktig och verkligen växt in i säsongen, kommer från Landskrona. Och känns också, du vet, hur bra är hans högsta nivå? Det kanske är så pass perfekt så han kan spela i Sirius ett tag, och de spelarna vill man ju verkligen ha i sitt lag. Så han har ju varit liksom bakom de där tre, varit lite av en viktig offensiv kraft och kanske kommer behöva ta liksom ännu tydligare kliv om någon av de andra försvinner och liksom bli ännu bättre och ta ännu mer plats. Så att Melker Hajer ska man inte glömma bort, att han betydde väldigt mycket här under slutet också och gjorde poäng hela tiden. Var det någonting man hade förväntat sig av honom inför säsongen när han kommer från Landskrona, eller var det med att han ska stå lite på återväxt? Nu är han i och för sig 21 när han kommer till er, 22 nu, men jag tror nog ändå man ville att han skulle spela. Alltså rätt mycket. Och han var ju också bra på i kuppen, och jag för mig i alla fall, eller på försäsongen, så är det någon man pratade lite om så där, och kändes ju som de flesta gör när de kommer nytt, så lite ojämn och lite osäkert exakt på hur bra han var. Men det kändes inte som en överraskning så, utan han var väl en spelare man tyckte skulle
skulle lira. Det var ju mer konstigt att han, att vissa andra liksom inte spelade alls, som Bjarnason då till exempel, som är ungefär samma typ av spelare liksom. Ja, men pickt, jag hade ju valt Jocke Persson där, men det är bra att vi har pratat så mycket om dem. Det är fortsätt på liksom fokus på dem. Ja, Djurgårds liksom, du märker vad som händer här. Det är samma som att han vill gärna ha Sirius. Det är liksom, det finns en tydlig plan med Jocke Persson. Vad menar du? Nästa kategori då, så är det om vi hade rätt eller fel inför säsongen. Och det återgår ju lite till det vi pratade om inför, vad man hade för förväntningar och sådär. Om du ska försöka liksom backa minnesbandet, vad var dina förväntningar inför och vad trodde du inför och hur väl stämde det överens med hur det faktiskt blev? Alltså, när man är Sirius på något sätt, var kommer vi 11, 12, 10 sånt där. Och så kommer vi 8 och det känns ju jättebra, det är jättebra sådär. Och säsongen, hur den utspelade sig i säsongen, den blev inte alls som förväntat. Så kan man säga, det känslomässiga i att ha en sån här bottenlag slash toppenlag säsong, det har varit så jävla tråkigt att höra på Sirius i Allsvenskan 2 senaste åren med Bäckström. Fotbollen har varit liksom halvdan, vi har liksom inte, det har inte hänt så mycket. Man har sagt att någon spännande spelare då och då, och vi spelar fin fotboll och allt den där skiten som man egentligen inte bryr sig så mycket om, eller fan inte jag. Och så blir man bara trött på att så här, det, verkligen, det händer ingenting. Det är bara så här, det är bara puttra på. Man liksom, var är känslorna? Var liksom är, man får liksom skapa egna idéer om vad som betyder saker när det bara puttrar och så kommer man 11. Man är inte riktigt med i bottenstriden. Du vet. 2 matcher kvar, har vi säkrat kontraktet borta mot Sundsvall. Kändes inte riktigt ändå i kroppen, du vet, att vi säkrade kontraktet. Det var ju kul i år, att det blev något annat. Satan vad det hände grejer. Alltså det är ju också sådana sjuka matcher. Ja, det är ju Varberg-matchen, alltså hela eran höst. Ja, det var ju lite så här, fantastiska. Man började ju låtsas liksom efter när vi kontraktet var säkrat här, att nu ska vi ta poängrekordet och det skulle betyda något. Man kände, det kände man kanske att det var kul, men det var inte så här, okej, jag åker väl till Tele2 mot Bayern borta och tittar på den då. Liksom, hur kul blir det? Det var ju mysigt. Liksom. Ah, vi är klara. Och så kommer den vändningen, eller upphämtningen också, med 2 mål på tilläggstid igen när vi är 2-2. Den slutar ju aldrig ge den här jävla fotbollssäsongen. Alltså så kul man kan ha det. Liksom. Det var ju helt unikt. Men jag tror sportsligt, på ett sätt har det gått bättre än vad jag trodde. Mm. Det tror jag ändå är sammanfattningen. För att poängrekord hade man inte, är ju liksom bra. Bättre än så kan man inte göra jämfört med sig själv. Och den typen av liksom läge vi är i nu med möjliga försäljningar, folk som har kommit 3 i poängligan, det var ju mycket bättre än vad jag trodde ändå. Ja, det känns som att ni är ändå på en bättre plats som helhet på något sätt. Att det, liksom, det har ändå varit en säsong, alltså det ska man ändå ha med sig med Ola som var sjukskriven, ja. Och det har liksom varit ändå vissa rokader och Jonte som har nu kommit in på, liksom, på riktigt, väl, ja. Säga, som sportchef och Christer Mathiasson har fått sitt år, hade sin tuffa start och det var liksom, alltså inte sådär kitten out, men det var ändå så här okej, fan, var det här vi fick? Mm. Liksom lite grann. Men det känns som att man nu i december kan liksom verkligen känna en framtidstro Ja, om man har hittat dynamiken mellan det här som det känns nu, mellan det här som var förut. Det känns att vi bara var så, unga sportchefer och scouter, och vi var liksom, hade unga spelare och unga tränare, och allt var framtidsblickande och liksom modernt. Det känns som att med kitten hittar vi liksom en dynamik mellan att vi har fortfarande det här. Vi är en väldigt liksom progressiv modern fotbollsklubb med liksom Jonathan i spetsen nu. Men vi har också kitten, så liksom vi spelar rakare fotboll, vi är inte så jävla krångliga alltid. Och det här som man pratade om, att ja, vi ska inte sälja så mycket. Ja, vi sålde ju folk för 2 kronor till Norrköping en gång, du vet. Vi ska sluta göra det, vi ska börja kunna sälja för mer pengar, helst utomlands. Nu står vi i ett läge tack vare att vi var så bra att vi kan drömma om det och tänka att det är rimligt att vi gör det nu. Och det har ju gått rätt snabbt. Från när man stod inför sommaren och man visste att Mathiasson och Rock skulle out, och man tänkte att det finns ingen på tillväxt under dem som man kommer sälja någonsin igen. Kändes det som en kort period liksom. Men visst känns det som att 2024 blir någon form av vägskäl för er? Absolut. För förvaltar ni den truppen ni har, den hösten ni hade, så skulle det ju kunna innebära att ni tar ett steg upp i hackordningen. Mm. Alltså få in bra med pengar försäljningsmässigt. Ni pratar om BP, att de skulle få in 100 miljoner. Jag vet inte, alltså den typen av pengar kanske det inte blir, men det kan ju ändå bli att ni säljer för topp 3 i Allsvenskan under 2024, om det vill se väl. Absolut, alltså, säljer man den trion, så alltså, jag har svårt att se liksom, utifrån liksom, kontraktslängden också, så alltså, det vore ju märkligt om de 3 säljs för under 80. Ja, absolut. Alltså det vore ju liksom väldigt, väldigt märkligt. Ja.
Fortsätter man då och håller på den strategin som man har haft och gör jobbet lika bra fast med lite mer pengar, ja, då finns det ju all jävla möjlighet i världen att ta ett steg uppåt. Verkligen. I hackordningen. Plus också att man visar yngre spelare att vi släpper fram dem, vi säljer er, det är bra för er karriär att gå hit. Ja. Alltså ta om du är en ung fotbollstalang i norra Stockholm till exempel. Ska du välja AIK eller ska du välja Sirius om du är karriärist? Vilka har du framför dig i AIK? Du har Pittas, Jige, Fesaje, Omar Faraj, Kusi Azar, får vi se om han är kvar ens. Men varför inte gå till Sirius då? Nej, visst, de har ju Malcolm Gäng som är intressant på mittbacken som spelar en del, som är yngst av alla. Då fyller väl år, så jag vet inte exakt hur gammal han är, men ung är han. Och var ju sån här som snackades om, du vet, att han skulle säljas till typ någon akademi i typ Chelsea, bla bla, du vet, för mycket pengar, för att, som de större klubbarna gör ibland i Sverige. För att man kan göra det typ för sin egen liksom ungdomsled. Och han är också intressant att titta på lite grann framöver och se, för han spelar mer nu kanske. För nu känns det som att han inte är lika het som han var när han fick spela mer. Han fick inte spela så mycket på slutet. Kan han vara med och spela lite, så kanske man kan sälja honom i sommar också på ett intressant sätt. Liksom. Så att det finns ju många sådana möjligheter. Men det känns som att nästa kliv är ju också att nästa säsong ska inte, alltså du vet, krisfritt i form av tabellposition. Det är ju viktigt på ett sätt att faktiskt kunna, när man stänger säsongen, säga att det här har varit en framgångsrik säsong för Sirius tydligt. Och att man kanske blir lite av ett så här succélag i Allsvenskan, som liksom lag i Sirius storlek alltid är någon gång. Kalmar har varit ett jättebra exempel de senaste åren, som verkligen har varit och tagit kliv och visat att vi kan vara med och slåss om Europaplatserna. Kanske två, tre år i rad, för vi gör saker på rätt sätt. Liksom. Och det är dit Sirius måste komma också. Det är därför man vill inte jubla för mycket över den här jävla åttonde platsen heller. För det är inte så att det är en extrem bedrift. Men det skulle ju kunna, det vi har gjort nu har gett oss möjligheten att börja faktiskt tänka att det är rimligt att kliva upp. Liksom. Vi letar oss vidare då till tränarstatus. Vi har nämnt honom ett par gånger här nu, men Christer Mathiasson har ju varit lite ändå samma kanske faktor som Jensen i Kalmar, att så här, inga, liksom, vad jag vet i alla fall, konkreta grejer, men det har ändå varit ett namn som, med all respekt, större klubbar i serien har varit så där, eftersom det är så många som har liksom potentiellt letat nya eller också faktiskt letar nya tränare, att så här, ja, där kanske är någonting, men det känns ändå som att det är, han sitter rätt säkert hos er. Det känns så i alla fall för stunden, man vet väl aldrig, men det känns som att han vill vara kvar också ett år till i alla fall. Minst han säger också att hans grej är att vara länge i klubbar. Det kan man väl säga tills det eventuellt kommer mer pengar in i bilden kanske, men han är ju också en fotbollsarbetare som liksom har tragglat på länge i låga divisioner och gillar det här med utveckling och har fått nu chansen, och det känns som att han känns väldigt lojal gentemot Sirius. Tack vare det också på något sätt. Han känns som en genuin människa på det viset. Så att ett år till känner jag mig väldigt lugn med att vi kommer ha. Och samtidigt har man ju förlängt med alla andra i trojkan. Så att liksom, Petter Hansson är ju kvar. Och sådär. Så att, det känns superlugnt på det viset på tränarsidan. Och Henrik Åhnstrand, förlåt. Han glömmer mig lätt. Han är anonym. men det känns också, det känns lite som att Kitten har blivit, framförallt under hösten då kanske, men att han, du pratar om blixtförälskelse med Vessam. Mm. Det känns som att han har liksom, ja, men dels tagit till sig Sirius, som du var inne på, väldigt mycket. Mm. Och att han har liksom ändå blivit väldigt omtyckt av er supportrar också. Det har varit liksom många vilda firanden och uppe på VIP-läktaren, han var avstängd och ja, men, vet, sådana saker också. Det känns verkligen som att han har blivit eran gubbe på riktigt. Ja, men verkligen. Han är en intressant person överlag. Liksom. Han känns både stenhård och väldigt snäll på samma gång. Och det är liksom en härlig dynamik. Jag tyckte man kunde känna ibland, jag som är en Kim Bergstrand-vurmare, så det var så intressant. Vad är det här? Man vill liksom veta mer hela tiden. Även om man kan tycka att saker blir skeva ibland eller sådär. Så är det liksom en intressant person. Lite det är Kitten, men jag tror att han är ännu snällare. Och har ju liksom just det här med målfri. Alltså, han är klädd som en mellanchef och liksom är lite småsur. Men också liksom visar jävligt mycket känslor. Du vet, han sätter sig på mittplan och liksom, sen man andas ut efter någon seger och sådär. Så att han känns som en känslomänniska liksom, och lätt att tycka om. Var, på tal om Kim Bergstrand, var han, var Tolle också i någon, men framförallt Kim kanske, var de lika liksom ändå buttra i Sirius? Eller har de blivit ännu värre i Djurgården? De var absolut lika buttra. Alltså, ja. De liksom slog sig mot kommunen och de alltså du vet, det var så dålig stämning. Det här är lite en snäv referens här, men ett år vann då Kim Bergstrand priset på någon slags konstig Uppsala-gala som jag inte vet om den finns längre. Då vann han ett pris som heter Årets marknadsförare av Uppsala, för att han hade tagit Sirius i Allsvenskan. Och det enda han gör är att han suckar och är sur och är gnällig. Men jag älskar Kim och Tolle fortfarande. Det tycker de. Och jag gillar dem som personer faktiskt. Jag vet, de få
får ju mycket skit, men man, bakom det där som folk ser på ytan, så är det jävla härliga fotbollskillar alltså. Så att jag är, nu är jag, Fred har ju någon kärleksromans idag, men vi är lilla ångbåtsturen tillsammans, vi är i samma båt här. Du blir många andra synsport och sur på mig sitter och, de får ta det, nu är jag här, jag gillar Kebatonas, så är det va. Ja. Finns den här Uppsala-galan kvar eller? Jag tror att den finns kvar i någon slags... Men är det en sportgala eller en allmän Uppsala? Okej. Okay. Uppsala kommun liksom. Nominera gärna mig nästa år till årets marknadsförare. Jag tar det till alla dagar. Svenska ja, vad fan. Och håller fan med mig. Så det är väl gott så. Men hur glad är du då att kitten blev kvar ändå? Att man behöll tålamodet och ändå någonstans ja, liksom visste att det fanns någonting i honom som kommer ge en utväxling i höst? Nej, det var ju hur bra som helst såklart. Det blev ju helt rätt. Och det känns som efter liksom lite hattigt tränarliv med Rydström och sen med Bäckström, där man kände att de alltid riktades ut oavsett hur det gick i stort sett, så är det ju väldigt skönt och kunna liksom vila lite i att det känns som att jag är rätt tränare på rätt plats och rätt sportchef och rätt det mesta liksom. Så att nu måste man vara nöjd och glad liksom. Så är det. Ja, det måste ju vara lite skönt ändå liksom. Så här, vi pratar ju mycket om den här storklubbsproblematiken liksom. Det hade ju inte varit samma kanske tålamod om man hade kommit till en, ja, men ett Djurgården, vi såg AIK med Brännan liksom. Sen mycket, alltså det kanske hade blivit ett jättefin höst för Brännan, men här visar det liksom, man har tålamodet, vi vet att ja, men Kitten har en vision, han måste få en tid på sig att liksom spela in laget. Vi ser att det finns underliggande siffror som visar att det kommer bli bra. Mm. Och sen får man den utväxlingen på hösten. Ja, det är en lyx man har som är mindre klubb på ett sätt. Att kunna ha tiden och satsa på tränare som är liksom intressanta. Ja, och det blir intressant. Alltså, så här, det Jonte touchade lite grann vid att så här, i och med då ändå liksom, nu är Uppsala Sveriges fyra, så att det blir väl chef på ett sätt. Men så här, i och med ändå en närhet till Stockholm. Och att sen när vi pratade om BP, att okej, vad kommer de här pengarna göra med BP? Kommer de på något sätt kunna hålla kvar spelare? Kommer de kunna locka till sig andra typer av spelare än vad man har gjort tidigare? Med Sirius så blir det ju liksom verkligen, alltså kan jag ändå tänka mig att dels det här med att man spelar unga spelare och att man har varit skickliga på att ändå utveckla spelare och få liksom spelare att utvecklas igen. Alltså, Tashrik är ett bra exempel på det, så, liksom så. Men gentemot BP då så har man ju ändå att det är inte fyra pers på läktarna. Sen Nej. Är det inte AIK med Djurgården, men det är ändå en mellanväg där också. Att det finns liksom, Sirius kanske är det ultimata liksom för nutidens fotbollsspelare. Att så här, det finns ett intresse, men du blir inte lynchad, utan det finns ändå också ett tålamod. Ja, att det absolut. Finns den balansgången. Och det finns ju liksom potential att bli liksom en vet du det, contender till att spela Europaplatser på lång sikt på grund av stadens storlek, på grund av publikunderlaget som finns. Liksom för Sirius del 6-7 tusen har varit på alla de sista matcherna. Och det är historiskt väldigt bra för Sirius. Det är inte några enorma siffror, men det är liksom att den här stan växer in i ett fotbollsintresse på ett som den aldrig har haft. Och det är så jävla tydligt nu. Både på ståplats och på sittplats. Liksom. Så att bara man fortsätter vara där uppe i allsvenskan tror jag kan räcka rätt lång bit för att liksom bygga någon slags, vad säger de i Italien? En piazza. Finns det någon, på tal om publiktillströmningen och sådär? Finns det någon, Sirius är ju liksom en förening med många specialidrotter så. Nu när fotbollen liksom har växt, finns det någon sådär bitterhet liksom bland bandy Sirius supportrarna att så här, fan jävla fotbollsgänget kommer här och fan är det här, det är bandyn som ska glänsa eller liksom sådär. Jag är både och då. Ja. Jag går ju lika mycket på bandyn. Och vi hade en fin helg där när det var andra hemmamatchen i bandyn. Då var vi 600 på fredag kväll hemma mot Broberg eller vad fan det var. Och så var det 6-6 hemma mot Norrköping söndag där på. Så det, de drar inte varandra. Nej, okay. Så kan man säga. Men bandyn är kul i Uppsala för den växer när det kommer slutspel och så. Det blir det. Det har inte blivit så ofta på slutet. Men nu, ja, på slutet har det blivit precis. Men i modern tid har vi varit dåliga. Så kommer det 4-5 tusen på bandyn också. Så att Uppsala har alltid en sovande publik. Oavsett sport nästan. Men det är för bekväma med nya arenan. Banden har rivit hälften. Och det är bara en betongläktare kvar. Det har för fan blivit av med bandyfinalen. Ja visst, till Västerås. Till Västerås. Deras hall som är en flyghangar. Vad fan är det? Ja, bandy ska spelas utomhus, väldigt viktigt att påpeka här. Alltså, jag kollar ju... Bränn alla bandyhallar. Ja. Min åsikt. Vet du vad, jag håller med dig. Jag kollar bandy en gång per år, det är i finalen. Den tycker jag ändå är mysig att kolla på. Då ska det fan vara på studenternas. Just inget det. Annat. Och annan dag
Det är ju så, juldagen kommer det här ut. Imorgon, alla till Zinken då. Det är Bayern Sirius, andra okay. Låtsbandy. Mm. Är det Bayern Sirius? Mm. Fan, mulligt. Tråkigt att man ska till Solvalla då. du flyr söder. Du flyr söder. Jag tänkte bara en liten parallell om man tittar på från förra året mot ett lag som man skulle kunna dra en parallell. Nu tror jag inte att ni kommer att göra det lika bra som Elfsborg gjorde i år, men det finns ju en parallell att dra. Mm. Alltså katastrof. Vår katastrof sommar framförallt. Det är liksom börjar knorras och nu vet jag inte om det var någon snack om att kitten out i Siriusled. Inte riktigt. Nej, knorras gjorde det. Mm. Men sen ändå avslutar på ett helt fantastiskt bra sätt. 22 poäng på de sista 8 matcherna. 7 vinster och ett NOA-ord för de matematik varierade. men att liksom, det finns en parallell att dra. Mm. Med Elfsborg, att det skulle ju kunna bli en topp 5 placering om man träffar rätt. Ja, ja absolut. Och några storlag skiter ner sig. Det är det man ska få drömma om nu. Alltså under det här liksom uppehållet och hela fram till säsongstart ska man väl få liksom tänka i de banorna, tycker jag. Det kan man unna sig som Sirius supporter. Och sen får man väl se när man torskar någon premiär där. Vad fan har vi i Halmstad? 0-0 kanske. 0-4. Jag sa ju det i Halmstad-avsnittet att med all respekt, men det är nog den premiärmatch som kommer minst antal tv-tittare åtminstone. Ja, det lär inte dra enorma siffror på tv. Nej. Fan, den anfallstrion lockar väl ändå tv-tittare? Jo, Tash, men i konkurrens Abouali, med alla Persson. Andra liksom sådär i första. Ja, jag vet inte. Det var jävla kul förresten på tal om topptrion att Sirius hade ju reklam under hela sommaren där det såg sig upplev känslan på plats och så var det 3 spelare. Det var väl Roche, Kouakou och Matisse. Så då ingen var kvar. Man bara okej, men de är inte där. Fan, det ska bli spännande. Mito Nilssons nya frisyr. Andrea i Allsvenskan 2024. Just det. Klippte av sig hårsvansen. Han är intressant. Målvaktspositionen är intressant också. Han har ju bara kontrakt i sommaren, Mitov. Och vi har ju Tonander bakom som är på väg och ska bli frisk då. Och han och det är en ung ändå för att vara målvakt. Ja, liksom, och skulle ju vara andra målvakt och blev första och gjorde det rätt bra. Mm. Det är intressant vad som händer med målvaktspositionen om man behöver värva nytt eller inte redan nu, så att säga. Mm. Sista kategorin då innan vi ska avsluta, och det är ju då ska du få drömma lite grann det här kommande fönstrets drömvärvning för Sirius. Vad hoppas du kan trilla in? Vill jag vara så här riktigt Sirius konservativ nu, säger Moses Ogbo. Vart är han nu? Han är i kinesiska andra ligan, tror jag. Okay. Han är typ 33, han är gammal nu också. Hur går det för honom? Jag tror det går, han gör jävligt mycket mål, men det verkar vara korpnivå nästan på grejer där borta. Men jag älskar Moses Ogbo. Det förstår jag. Det är en dröm, och det är också en offensiv spelare då. Vi kommer tappa den offensiv. Så på ett sätt, jag har satt och nu kommer inte det hända såklart, men jag funderade lite på det här med energin. Jag skämtade lite om Göteborg där, att Astrid Selmani och så vidare. Det är intressant. Adi Nalic, nålen. Kan vi få en ny vår under Vetterkitten? Ja. Där får drömma fritt. Där säger jag att ni gör bäst i att avstå. Jag säger inte, vet du, Uppsala kan vara bra för själen. Det är sant, sa jag. Nej, men Moses Ogbo är alltid dröm. Alltså, så länge han inte spelar Sirius, då är han drömvärvningen. Ja. Så är det bara. Kör på det. Alltså, herregud, han har ju visat sig på den här nivån förr, så att säga. Moses Ogbo då? Ettårskontrakt, va? Ändå. Med tanke på skadehistorien. Nej, plus ett. Perfekt. Så, ett plus ett. Sen roll i klubben. ansvar för offensiven. Där har vi det. Där har vi ju utstakad plan. Eller hur? Fan vad fint då. Härligt. Intressant att följa Sirius nästa år. Imorgon kommer nytt avsnitt. Då har vi alltså Bayern. Gurra kommer in i studion och ska avhandla Hammarby. Vi kör på här under mellandagarna och ordinarie avsnitt på onsdag. Exakt. Live och allt det där. Vi är bara lediga på julafton och nyårsafton. Exakt. Sen är det bara ut med poddar. Bilund och Jalkemo kör på med Royal Britannia och Boxing Day och allt möjligt. Ja. Winterburst, ATG, glöm inte bort det. Ja, glöm inte bort det. Länk i avsnittsbeskrivningen och på sociala medier. Solvalla. Känn på det bara. Solvalla. Exakt. Sinken. Då väljer man ju Solvalla. Det gör man faktiskt. Hörrni, tack för att ni har tittat. Ta hand om er där ute så hörs vi igen imorgon. Hej då. Tack. Ciao.